Tjena! Hej igen. Nu är vi tillbaka. Ja. Nu ska vi ska fortsätta skruva lite moppe. Så att det vi ska göra är att vi ska prova det nya fästet som vi gjorde där ju till bakbromsen. Och sen ska vi märka ut vad axeln ska gå till bakbromspedalen om man säger. Och lite småfix, sen ska vi börja riva ner den. För allting ska svetsas och göras i ordning och ja, sen ska det lackas sådär så småningom. Så att vi kör på här en stund så får ni hänga med och kolla helt enkelt. Yes. Ja. Ja, nu får ni se. Jag var här och mixade lite i helgen utan att ha med kameran. Så att jag gjorde lite fäste till bromscylindern bak. Så det blir nog bra sen som fan. Så nu ska vi prova bakfästet och sen ska vi även har med oss ämnet till att göra en svingbult. Så vi ska mäta ut det och se hur lång den ska vara och sånt. Superlång. Superlång. Så ja. Den kommer ut där. Ja, den är ute. Sen gjorde vi även bussningar där i så att de ska svetsas dit och sånt när allting är nerrivet. Så får ni, ja som sagt det får ni se sen. Helt enkelt. Vi är ju helt perfekta. Då kan vi bara ta på det här. Jag mäter på den sidan så bara jag märker. Ja. Ja. Här får vi. Det är lugnt. Där ja. Så. Då är den märkt. Då ska vi... Kan vi lägga den åt sidan? Fixa på jobbet. Och här har vi fästet till bakbromsen. Som ja, vi gjorde förra videon. Så blir det. Det ska ju snyggas till lite sen med, givetvis. Men vi provmonterar och ser hur det ser ut. Ska vi se, ska vi... Nej, ja, skinn. Nej, inte nu. Nej. Vill du ha ett insektsnyckel? Jaha. Jag ska hämta. Fioljänga. Någorlunda. Så.
Så vänta, jag ska sätta fast lite på. Så blir väl bromsfästet på ett ungefär, och så får vi svetsa en styrning där inne. Bär längst in där så man har det att spänna ut och sen så. Nej, men Där. där, Så. ja. Ja. Så vi ska svetsa i en axel i svingen sen. Vi tänker att vi gör det när vi har rivit ner allting. Det är mycket lättare att märka från andra hållet om man säger. Så ser det ut. Nu ska vi märka ut var axeln till bromspedalen ska sitta. Men det blir jävligt bra med fästet. Så det är väl det sista vi ska göra, mäta ut var axeln ska sitta nu innan vi börjar riva den. Det kan man färdigställa där sen. Man får ju ha med den så när man Ja. gör det. Det är bara att sätta en bult där och en bricka kanske. Ja, Så det blir ja. rakt och fint där. Det kommer bli skitbra, men det är lättare att göra det där vi ska. Vi ska ju svetsa, vi svetsar den, tar ner den på pappas jobb och svetsar allting så att och slipper Ja, det vi blir klappa bra. med det ut. Det blir skitbra. Ja, det blir super. Men jag frågar, han jobbar ju uppåt. Va? Han är ju på dagen. Alltså jag tänker att man svetsar en axel i. Och sen, jag tänker att vi använder oss av den. Och sen så får man bygga en pedal liksom. Ja, visst. För den kan man göra rak istället. Det är ju bara att kapa den sen. Ja. Jag vet inte hur mycket den går upp. Den kan ju inte gå så Nej, jävla nej. långt. Men hävet måste ju bli rätt. Ja. Ja, det är en profil där. Upp med. Man får göra en liten böj upp och så ner. Så, men jag tänker att vi gör allting det där nere. Det är mest bara Och det är en bussning om man passar i där eller? ha? Nej. Nej, det är bara en axel den har gått på. Ja. Så att det är bara som här med lite fett och så har en vanlig axel. Det är bara frågan om man ska börja med, om man sätter någonstans. Den måste ju ut i alla fall så den kommer. Ja, men det måste du inte. Inte om du bygger ett nytt fäste så att den är rak istället. Ja, du menar om man vinklar det på det Ja. viset? Ja. Men man får ju alltid på en bänk sen tänker jag. Det är ju lättast. Eller hur? Det är bara att ta med motorn ner. Och lägga den i ramen. Och så ha det på bänken och göra det där. Tycker jag. Det är inte svårare än så. Det är bara höjden man ska komma. Sen så man får. Vad menar du? Nej, jag bara tänker på att göra det smidigaste sen för fotpinnen där. För fotpinnen. Man kan göra något jävligt snyggt där. Ja, du menar så? Nej. Nej, det går inte. Det hade fan om inte det hade varit bättre att göra så. Gärna stopp där inne för det blir mycket yta för. Jo, sen bara. Det är ju bara att göra en. Jag undrar. Ja, jag vet inte. Nej. Nej, jag vet inte fan om jag tycker det är riktigt. Nej, men det är du som ska ha något fel. Men det är mycket lättare att göra på en bänk sen. Detta då? Ja. Ja, det är svårt att börja borra här nu och Ja, nej, det går ju få inte. till det. När Vi får ju bygga en pedal innan vi kan börja borra. Precis, punkta ihop. Ja. Det går kanske att använda den när man värmer den med induktionsvärmaren och vinkla om och Man får kanske ta mixa. ner den lite så att det inte är så tjockt. Men
Vi tar det där. Det är ju lättare när jag står här. Ha? Ja, det är ju lättare att göra det än att försöka få till det här. Ja, det blir inte, det är inte skit. Den är ju bara kapat hela. Det löser vi sen. Vi tar ju med det här och den axeln och motorn så man kan stå på bänken och göra det. Så att det löser vi där. Men vad säger du? Ska vi börja riva? Eller? Ja, det är lika bra. Så vi har den i delar. Ja, nu vet vi ju det. Ja, precis. Ja, men det kan vi göra. Då gör vi det. Ja, som sagt, vi river moppen. Nu har vi mätt in allting där det ska vara och vi vet hur vi vill ha det. Så att nu har vi inte mer som kräver att den sitter ihop egentligen. Utan nu river vi ner den och så svetsar vi det sista och fixar allting som ska göras. Och sen så ska den lackas. Så vi kör på helt enkelt. Ska vi se vad fan vi ska börja. Ja, det är väl bra. Kan börja. Lite framroms och sånt ska väck ju. Så vi kan ta det. tar jag den. Ja, här är kablage också eller? Var ska jag ta det? Vänta.
mutter där med. Hålla mutter på den med. Axel inte den micken hoppar växeln. Nej men den sitter fast. Gafflen. Ja. När man delar den. Det gör man nog här. Det går. Du får ju släppa dem. Ja. Alltså Ja, man tar... just det. Bara släpper dem och så släpper den där. Ja. Ja, just det. Och så är det nog. Insektsnycklar där. Då har vi den där. Det kanske räcker. Du släpper det över bara. Jag ska släppa det över. Ja. Ta plastklubban här. Den kommer med en gång. Vi kontrat den. Är du med? Mm. Ja, så tappar man inte båten. Jag ska lägga brickan. Så. Så, då har vi gått från moped till en hög med reservdelar.
Ja, så här ser det ut. Så nu är det bara att börja svetsa på ramen. Det som ska svetsas och snyggas till. Och det kommer bli jävligt bra. Kommer du? Så, Nu är det monterat. nu är det nedplockat i molekyl. Det var väl... Det gick snabbt. Ja, det gick fort. Det var väl det för denna videon tänkte vi. Så i nästa video så blir det lite svetsning och förberedelse för lackering och Ja, passa in allting så det se passar. så det passar. Och Ja, precis. Ja, men det blir bra. så häng med då och kolla. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Släng en tumme upp och prenumerera gärna på kanalen. Ha det så gött så Ha länge. det gött. Hej. Hej.